är samlade bakom bilen. Vi har cirka 100 meter kvar till start. Bilen släpper fältet mycket snabb ut innerspåret sett Brunnsätra Bo. Det är galopp för 3 Åsmara, galopp för 7 Järktärna Vind och 12 Våffelprinsen som dock har ställt sig. Till tät 1 Brunnsätra Bo följs av 2 Talmons Vilsen, först i andra spår 4 Fantom. Den har i sin rygg 10 Berglund Svarta, hängande i tredje spår 6 Amoricken. På väg fram invändigt 13 Vik Viking från ett besvärligt utgångsläge. Som fjärde i andra spår 9 Yxbacka Lyrik. 1 Brunnsätra Bo har inlett första 500 på 27,5. Följs av 2 Talmons Vilsen, sen 4 Fantom, 10 Berglund Svarta, 13 Vik Viking. Krigaste lite om positioner. 11 Kölsta Fax är i tredje par utvändigt när Fantom går ut i andra spår igen. På väg framåt möjligen i attack för Rickard Skoglund blev inte så. Gick tillbaka. Så galopperar Fantom. Första andra spår då istället 10 Berglund Svarta som i sin rygg har 11 Kölsta Fax. 1 Brunnsätra Bo har bombat på där framme 1000 meter 28,6 strax varvet till mål. 2 Talmons Vilsen fortsatt i rygg, nu ut som första i andra spår 13 Vik Viking, följs av 10 Berglund Svarta, 11 Kölsta Fax. Längre ner 9 Yxbacka Lyrik, 4 nej det är 12 Våffelprinsen ska jag säga som nu är uppe som sjätte för Viktor Kjellinblom och väl möjligen också är på väg i en attack. 13 Vik Viking galopperar. 1 Brunnsätra Bo fortsatt i tät, skuggas av 2 Talmons Vilsen, så har det sett ut hela vägen. Berglund Svarta har några längder till tättduon som tredje häst. Utvändigt om den 11 Kölsta Fax. På väg som femte 12 Våffelprinsen, fram invändigt 5 Frej. Diskvalificerade häst nummer 13, vi Viking med ovarning. Brunnsätra Bo leder fortfarande, 2 Talmons Vilsen nu snett utvändigt, 11 Kölsta Fax som tredje. Galopperar 12 Våffelprinsen istället som trea, 5 Freivin följer liksom 10 Berglund Svarta, men de har en bit fram till tättduon. 1 Brunnsätra Bo, 2 Talmons Vilsen som går i rejäl närkamp mitt på upploppet för Mikael Melander, ser möjligen ut att koppla ett litet grepp. 1 Brunnsätra Bo har gett sig, segern kommer att gå till 2 Talmons Vilsen. Brunnsätra Bo blev tvåa och häst nummer 5 Freivin är trea. 2, 1 och 5. Oddset 20,29. På plats är det platsodds 2,82, 3,08 och 3,30. 2,82, 3,08, 3,30. Tvillingen oddset 96,98. 96,98. Armat, prisutdelare är Per Edström. Ja, Mikael Melander, vad de andra kuskarna pysslar med? Ja, det undrar jag också. När vi vunnit ett lopp förut och då fick jag låna också, så att sällan, men får gärna gå så här bra. Hörru, du, ja, det blev ju tacksamt också när ettan drog det så pass. Ja, men det var lite spännande för Robban sa det. Bara så du vet det, så han aldrig varit med bakom bilen. Så ja, men du har ju provat någon gång. Nej, aldrig, sa han. Så det var väl en... Men hon uppfördes ju väldigt bra och sen är det tacksamt en som drar på så där. Ja, inga felsteg. Nej, det var bara att hålla i och prova hela vägen. Och jag fortsatte med det över mållinjen också. Det var tydligen rätt taktik. Stort grattis. Tack för det. Ja, nu gick Robin.